Tjena! Vi är tillbaka med sista, one last episode. Yes. Från oss. Kan ju plocka upp lite från vart vi avslutade. Vi har ju då gått igenom en hel förlossning och fått ett helt barn. Mm. Vad kände du när hon kom ut till världen och du fick se henne första gången? Hon ligger och flörtar med mig här. Vad jag kände första gången jag såg henne, oh wow. Jag var så uppe i hela liksom, förlossningen och vad jag behövde göra där på plats liksom, som stöd. Så jag kände inte så jättemycket när hon väl var ute. Liksom. Annat än så här, wow, nu är hon verkligen här. Typ så mycket så här lättnadskänsla att det, nu är det över, Ison har inte ont längre. Och liksom hon är frisk, Isa är frisk, så det var bara så här att checka av alla boxar typ, mer än att faktiskt känna och uppleva det liksom. Mm. Så ditt första, du hade liksom ingen konflikt första när du såg det? Nej, alltså egentligen inte. Ingen. Gjorde det, alltså kände du på ett visst sätt för att du kände på ett visst sätt? Fick det att vara såhär, nej. Det är inte såhär jag ska känna liksom. Nej, faktiskt inte. Jag var ganska... Jag är förresten sjuk, men jag tror man kanske hörde på min röst. Nej, alltså vi var ju ganska... Vi hade ju pratat mycket om sånt här. Vi har ju nämnt det lite tidigare, att vi gick en sån här profylaxkurs bland annat. Så jag var ganska beredd på att... jag kanske inte kommer känna någonting och det kanske kommer dröja ett tag till och med. Och det är liksom fine och fullt naturligt. Så jag var inställd på det. Och sen var mitt fokus var ju främst att så här, se till så att ni mår bra och vara där. Mm. Så jag var liksom, min roll är snarare det här än att faktiskt känna något. Men jag, någonstans trodde jag väl att jag skulle så här brista ut i gråt. Cut, fluga in the apartment. Så jag, någonstans så trodde jag väl att jag skulle liksom bara brista ut i gråt och känna så här, hallelujah moment typ. Men så var det inte. Hur var det för dig? Du gick ju igenom massor med grejer. Alltså när hon väl kom ut. Jag tar ju emot henne. Lägger henne på mitt bröst. Alltså när jag tog ut henne då var jag bara i det här stadiet. Jag var såhär, nej jag tar bara ut henne. Ge mig henne. Jag tror man ser det på mitt uttryck. Mm. Att jag bara är så himla slut från själva förlossningen. Och jag var väldigt så här. Alltså jag kände starka känslor, men det var inte starka känslor av kärlek per se. Det var snarare så här, vad ska man säga? Lättnad? Mm. Nej, så här omhändertagande känslor snarare än att det var så här, jag kände en connection och det här är mitt barn. Mm. Jag blev liksom inte rörd. Det blev jag inte. Mm. När jag var med på min systers förlossning, där blev jag ju jätterörd. Alltså jag, tårarna liksom, jag höll tillbaka och det var verkligen såhär jätteemotional. Mm. Men när hon kom var det inte emotional, det var mer såhär, ja, okej, nu är bebisen, inte nu är mitt barn här, utan nu är bebisen ute och nu är bebisen här. Så det var en lite såhär disconnect. Mm. Men jag tror att jag har känt så hela graviditeten också, att det har varit såhär, jag har inte riktigt kommit hela vägen dit där jag känner att det här händer just nu. Att det är intressant. Ja, lite disconnect liksom. Ja, jag har ju verkligen, alltså det är klart att jag har känt att jag var gravid. Alltså, om jag har känt. men jag har inte riktigt kopplat det till alltså mina inre känslor, skulle jag vilja säga. Men jag var inte heller, alltså det gjorde mig ingenting heller. För att jag var såhär, det kommer. Mm. Alltså vet du vad jag tänkte? Det här, så här var det när jag skaffade kaffe också. Är det så? Ja. Alltså jag var ju så här, valp, världens sötaste. Gud vad söt och gullig. Och man blir så här, man har ju väldigt så här starka känslor så i omhändertagande aspektet. Mm. Men inte att jag så här, alltså kunde connecta. Att det här är min eller mitt. Ja, liksom. Det var ju först när han började visa lite personlighet. Mm. Och det är ju samma med henne när man börjar se de här flörtiga blickarna och sådär. Så jag var inte så här
oh my god, rädd att jag inte skulle känna kärlek för henne eller så. Mm, nej, exakt. Nu är det en annan femma. Hon sitter här och flörtar och ler och skrattar allt möjligt. Jag tror det är ganska, alltså, det jag upplever, det vi båda liksom kände är väl basically att vi är beredda på att hon ska komma och vi kände liksom den här känslan av att nu är det vårt ansvar att faktiskt ta hand om henne och också en vilja att ta hand om henne. Mm. Så nu är hon här och vi båda kände den här omsorgen. Mm. Och såklart, det är ju en bebis och man blir ju så här, oh my god, hon är så precious. Det sa vi flera gånger. Mm. Första nätterna på BB. Mm. Alltså hon är så dyrbar liksom. När man tittar på henne, när man hör henne. Men det andra har växt fram, så vi båda är väl, kanske du lite mer än jag, eller snabbare än jag i alla fall, med att connecta till henne. Och det har ju varit mycket för att jag helammar liksom. Ja. Det är ju en anknytnings liksom, grej. Hur har det växt fram liksom, med tiden? Vad är det för saker? Jag ser ju liksom, alltså jag kan ju liksom kolla henne rakt in i ögonen när hon ligger och ammar och alltså spenderar hela nätter ihop där vi liksom kämpar igenom hela natten och... Tjena. Hej Bobo. Hej. Är det snabbt dig? Hon börjar leva med en tag. Åh. Nu lever hon. Pappa ett litet leve. Hej. Ja, så naturligtvis när... Jag säger det här för att jag har ammat och spenderat mycket tid, det blir ju en annan. Hej. För mig är det så här, jag går och lägger mig och så vaknar jag. Jag vaknar ju flera gånger av att hon låter, men det är ju inte jag som amma, eller är där och tar hand om henne. Så då upplever ju inte jag alla de här grejerna. Och sen också att den tiden du spenderar så ser du ju henne växa, du ser henne... Hennes ansiktsuttryck utvecklar sig och sånt där, medan för mig är det så här, shit, hon har ju faktiskt blivit mycket större. Men nu börjar jag känna mycket mer den här wow-kärlekskänslan. Liksom. Det märks. Ja, man blir så här, man blir typ rörd. Jag tror det är dags att äta. Hur reagerar Coffee? Coffee var väldigt glad. Vi kom ju ner, vi mötte ju honom, eller min syster var hemma med Coffee. Så när vi kom från BB så mötte hon oss med Coffee nedanför porten. Mm. Och då höll ju du i babyskyddet med henne i. Mm. Och jag gick fram till Coffee direkt. Han var ju liksom estatisk. Ja, alltså det sa han inte. Estatisk, ja. Han var ju, jag tänkte, estärig. Estärig, ja. Han var ju det, men han har ju inte sett oss på en vecka vid det här laget. Så han var ju så här, oh my god, my parents are home. Så han var ju jätteexalterad och bara liksom sprang runt, hoppade runt. Mm. Och han lade typ inte ens märke till henne i början, tror jag. Nej, alltså han var ju så tagen av att se Aisa först och främst. Jag var ju lite i bakgrunden. Och sen att ja, men mamma och pappa är hemma liksom. Mm. Och det är ju jättekul. Alltså när han väl såg henne, han gick ju fram och nosade lite och sen lät han henne vara så. Det är jättekul att han är så glad. Men det är ju väldigt jobbigt alltså när vi kom upp. Mm. Att han är så energisk och så glad. För att hon är liksom... Alltså, det går inte med en sån stor hund som bara springer runt och har den här energin när lilla tjejen liksom är... Man kan ju liksom inte sätta ner henne eller någonting. Nej, alltså optimalt hade ju varit... Nu är Koffien, han är väl, blir exalterad när han ser folk han tycker om. Vilket är kul, men han är också, som jag säger, han är en ganska stor hund. Och det blir ju... Speciellt när man kommer hem från BB och liksom lite trött och bara vill chilla med sin bebis. Så i efterhand hade vi kanske behövt trötta ut han lite. Men samtidigt också, det gick inte. Vi hade inte den möjligheten. Nej. Så
Han blev ju upphämtad av hundvakt. Exakt. Strax därefter. Exakt. Men sen dess har han ju varit hur... Alltså exemplarisk. Ja. Jätte... Det har gått jättebra. Han har definitivt... Han älskar henne och accepterat in henne i flocken. Och ja, så fort de första 2-3 dagarna hade passerat så har han varit superlugn. Och då var det egentligen bara att han reagerade när vi bar upp henne och hon grät. Och det var för att han blev så här, men det är något fel. Hon larmar ju att det är någonting fel. Så han vill liksom skydda henne eller ta hand om henne typ. Men står han här och vill gå ut. Han vill gå ut och så tigger. Men efter de 2-3 dagarna där vi liksom tränar lite på att nej, men vi har koll, du kan vara lugn. Så är han bara superchill. Han går fram och nosar ibland. Och sen så chillar han och lägger sig liksom. Mm. Så det har varit väldigt... Nej, men man blir stolt. Det är ju, han är ju också som ett barn för oss på många sätt. Så vi, nu är ju vi har en annan dynamik i vår familj. Ja. Och babys. Ja. Skulle du vilja göra det igen? Skulle du vilja göra det igen? Göra vad? Alltså göra om det här. Förlossning, skaffa till babys. Jag skulle definitivt kunna tänka mig att göra en till gravidresa. Jag trivdes väldigt bra med att vara gravid. Även om det var liksom lite tufft i början och så. Men jag visste ju vad slutprodukten skulle vara. Så att jag hade ju en motivation hela tiden. Det är ju som man säger, man glömmer ju bort liksom hur ont alltså förlossningen faktiskt gjorde. Och det är ju för att man ska... kunna vilja skaffa barn sen igen. Och vad saknar du minst alternativ och mest med graviditeten? Vad jag saknar minst är illamåendet. Det jag saknar mest, det är hennes rörelser som man kunde känna i magen. Så här. För att där någonstans så börjar man ju känna att man bygger ett bond med henne. Alltså med bebisen. Så det var faktiskt kul. Jag trivdes. Jag tyckte det var mest kul faktiskt. Och vad saknar du mest med och minst med förlossningen? Alltså vet du, jag saknar alltså jag saknar miljön vi var i. Alltså själva resan. Att kämpa igenom någonting tillsammans. Och ja, men få liksom det här till slut. Det jag saknar minst, det är ju smärtan, 100%. Det var inte nice. Nej, det... Och inför nästa resa, gravidresa, om jag skulle göra någonting... Förlåt, vill du säga vad du saknar? Sure. Eller, alltså, först och främst, jag vill också jättegärna, såklart. Mm. Eller inte såklart, men jag vill gärna. Ha en till bebis. Vad jag saknar med graviditet och förlossning. Mm. Med graviditet. Vad var det bästa och sämsta med graviditet? Alltså det bästa med graviditeten var att se Isa bli... ja, men det bästa med när Isa var gravid var att hon blir liksom gulligare och gulligare typ. Går från att vara liksom... Ja, men Isa som jag blev kär i och träffade till gravid kvinna. Och någon jag älskar liksom jättemycket. Det var bara supergulligt att se henne börja bli lite tyngre och börja be mig om saker. Så den aspekten är ganska mysig tycker jag. För då får jag också så här, ta hand om henne och du vet, vilket jag ändå tycker om. Minst, jag har inget jag saknar minst för att det var inte så jobbigt för mig egentligen, graviditeten. Förlossningen, jag kan också sakna den upplevelsen att så här, nu händer det. Det är 9 månader vi har sett fram emot det här. Och nu liksom, nu gör vi det här. Nu är det upp till bevis typ någonstans. Mm. Det är lite som att så här, du ska åka på en efterlängtad resa med din partner. Och sen så kommer man väl fram. Och det är liksom, det är fast upphöjt till 1 miljon typ. Och massa smärta. Wow. Okej, jag funderar på om jag hade gjort någonting annorlunda under graviditeten. Mm. Och jag kan inte riktigt komma på någonting. Alltså mitt tips är verkligen att ta det lugnt. Chilla. Jag är en riktig chillare annars.
Och jag såg till att verkligen fortsätta vara det under graviditeten. Och det är ett stort tips för mig. Tycker du att jag är en chillare eller? 100%. Jag är en chillare, men jämfört med dig så... Tycker du att du är en chillare? Jag gör ju saker för att kunna chilla. Ja. Är du med? Ja. Så om jag jobbar hårt så gör jag det för att kunna chilla och ha det nice. Ja. Men jag är liksom så här. Du är iber. My state of mind är liksom chill. Ja, jag kan ju bli liksom lite lättare stressad kanske och liksom uppjagad av vissa grejer. Du blir också hype av grejer. Ja, det blir inte ajsa. Alltså, jo det blir det, men det är mer så här. Fan vad kul det är, vi ska göra det här. Jag är så här. Oh my god! Exakt. Ja, alltså jag tror att det är viktigt att ta det lugnt. Alltså själva graviditeten i sig, alltså allas graviditeter ser olika ut. Ja. Försök liksom ta in din resa. Och alla kommer ju alltid vilja komma med förslag på hur du ska göra saker och ting. Och ja, men hjälpa till hit och dit. Och det ska vara si och det ska vara så. Men alltså jag har ju också fått mycket sånt. Men jag var väldigt bestämd med att jag känner att jag gör det jag vill göra. Tycker du att det stämmer eller? Ja. Okej, jag ser helt hemskt ut för jag har halsfluss och en ny bebis. Men jag ville bara visa det här hur i min sovsituation ser ut. För den är ganska sjuk. Okej. Kaos, eller hur? Så här har vi min kudde. Jag har den här att lägga under nacken om jag ligger på rygg. Här är hennes babynest. Den här är för swaddle. Vattenflaska. En till sjal. Det här är en amningskudde som jag har som armstöd också. Sen har vi lite kuddar här. Den här är också ett alternativt armstöd. Det här är kudde jag lägger under knäna om jag vill ha böjda ben och ligger på rygg. Här har vi ett täcke. Det här är tjockare om jag fryser. Här har vi bara liksom täckeöverdrag eller om man ska säga. Och det är om det är varmt. Och sen har vi den här högen. Vi har Ipren. Vi har läppsalat. En handduk. Torka henne när jag byter. Ja, det här är också så här. Wipes. Pysventiler. Det är slut nu. Så har jag så här babyolja här i. Water wipes. Jag har en påse för att använda blöjor. Blöjor. Den här använder vi inte, men den ligger där ändå. Och det här ligger då på en kudde på hennes säng. Alltså crib. Det här är min gamla amningskudde. Som jag har lagt emellan här då. Så att jag kan liksom ha henne som stöd. Ja. Danny. Jag skulle vilja se mig själv som en problemlösare. Det här är liksom hur jag har löst varje nattlig situation. So far. Utan att behöva liksom handla in nya grejer. Men ja, allting har liksom en funktion. Allting har sitt syfte. Nu ska jag gå och amma lite. Nu ska man säga att jag börjar bli lite varm här. Jag mår inte bra. Okej, det har varit fantastiskt att dokumentera den här resan. Mm. Och tack för all fin respons. Det har varit kul att dela med sig till andra. Och även alltså för oss själva. Mm. Jag tror jag pratar för oss på det när jag säger att vi har lärt oss mycket om allt möjligt under tiden vi har dokumenterat och blivit tvungna att prata om det eller sätta ord på vissa saker. Men också bli från mitt perspektiv lite mer uppmärksam på vad för saker som är värdefullt att minnas eller ha kvar från graviditet och liksom förlossning. Mm. För det är större än vad man kanske uppfattar, eller vad jag uppfattar i alla fall i början. Så, ja. Det kan ju vara ett tips att man kanske ska sätta sig ner med sin mm. partner eller om man har någon annan stödperson och
ja, men dokumentera lite så här tankar och känslor med resans gång. Mm. Så har man det att kolla tillbaka på. Mm. Alltså. För det, under tiden som graviditeten är så tror jag man inte uppfattar hur vissa saker skulle kunna vara mer värdefulla än vad man tror just där och då. Men sen när ert barn väl kommer, saker och ting förändras och jag börjar se på livet på ett lite annat sätt och typ spara det här, saker som kan vara nostalgiska och liksom man kan dela med sig av till sina barn när de blir äldre också. Så ja, det är ett tips. Yeah. Tack så mycket. Yeah. Kom ihåg att följa Gravid vecka för vecka. Ursäkta. På både YouTube och Instagram. Följ även oss på Instagram om ni vill se kommande posts om henne och med den här. Ja. All right. Ta hand om er. Tack så mycket. Puss.